Gunnar och Jörgen i Psychotic Youth. Men Gunnar var under den här tiden i Thailand, så det är inte Gunnar som sitter där, utan det är Pipis som är schizofren för att han tror att han är Gunnar. Vi träffar dem en baksmälla tisdag på magasinet i tisdags, förra veckan. Någon har sagt om er att ni spelar folksurf. Som, alltså musikstilen alltså, vad är folksurf? Ja, det är nyckelharpa, men den är ju bortmixad. Det är det som står för folk. Nyckelharpan? Mm. Det är du som skriver texterna. Jag skriver dem och skriver dem. Hittar på dem. Men du gör det mesta. Ja, jag packar bussen också. Stockholm är så jävla intimt. Så alla, ja, alla artister ligger väl med alla skivbolagsdirektörer och sånt här. Man kan ju bara ligga med en åt gången, oftast i alla fall. Så att det blir väl solartister i Stockholm och band i Göteborg. Därför är vi grupp 6. Så att... Det är inte så att ni har blivit utslängda från Stockholm på grund av er attityd? Nej, vi får inte... I början fick vi inte spela i Stockholm. Varför inte det? Nej, det var någon dum jävla indier på Kaos som frågade om vi kom norrifrån Uppsala. Ja, så vi stick, sa han. Men mer dröm, ja. Tack. Var finns alla trevliga flickor? Jag är inte i Göteborg i varje fall, det har jag märkt det. Thailand. MTV finns de på. De finns inte på riktigt. Malmö. TV-shop. TV-shop i Malmö. Varför blir ni nobbade av brudar? Det finns så jävla nyanserat. De aldrig fattar det här med nyanser. De är så enkelspårig. Titta på Gunnar här. En fräsch kille liksom. Inte fan för han då. Men i Stockholm är vi liksom bara välkommen om de vet vem man är. Det är ju Stockholm. Vet de inte vem det är och du inte lägga med. Ja, Billy Butt, så får du inte komma dit. Nej, vi behöver psykoterapi, det är bara det. Skivbolaget får betala, vet du. Gör de det? Jag har aldrig fått några pengar av dem direkt nu. Ja, detta är IQLAZER och vi tänkte visa en väldigt påkostad video. Oerhört. Den handlar väl ungefär om hur det går till när vi går ut på helgen och är nyanserade. Gammal Joe Jackson-låt som var snart rakt av. Han heter Nice Girls. Toodaloo. Yeah.
Ja, vi tänkte väl ta upp det här ämnet med dörrvakter i Göteborg. Det är ett ständigt problem att ha i vårt band. I varje fall vissa delar av det. De kostar oss väldigt mycket i sjukhuskostnader. Och vi tycker som så att en dörrvakt som väger över 80 kilo borde inte fått jobb. För 90% av dem sitter tydligen i huvudet. Eller så borde de få gratis tuggummi så att de inte kan stå dörren samtidigt. Det är ungefär vad vi anser om dörrvakt i Göteborg. Ja,